allihopa och välkomna tillbaks till en Weekend League Recap som har blivit lite försenad, och anledningen till det är att jag kommer inte träffa min flickvän då Sofia på vad jag vet, eller vad jag tror i alla fall, i flera månader, eftersom att hon behöver åka tillbaka till USA för att söka om ett arbetsvisum, eftersom att hon har fått jobb här, så hon kan inte vara i Sverige på grund av det. Och därför så har jag spenderat så mycket tid jag bara kan med henne den senaste veckan. Men nu hon är tillbaks, eller hon är i USA nu, så att nu har jag hur mycket tid som helst att bara spela in videos, streama mycket, så det kan ni definitivt förvänta er här nu i framtiden. Och vi börjar närma oss min julkalender nu, som kommer att vara från den 1 till den 24, eller från den 1 december till den 24 december. Video varje dag! Och vi kommer att ha en liknande tävling från förra året. Jag vet inte om jag kommer köra bokstav som förra året. Skriv gärna några tips på vad jag skulle kunna göra för att ha en tävling för er. Och det måste vara någonting som man kan samla upp i varje video, så som det var senast. Så att ge gärna tips på det. Och innan vi hoppar in i våra matcher och snackar om weekendligan, tycker ni ska lämna like på den här videon och inte glömma att subscriba på min kanal för mycket mer sånt här i framtiden. Vi siktar på 800 likes! Är det matcherna? Laget jag spelade med var detsamma som förra, förutom att jag faktiskt sålde min Mané och skaffade in Neymar ute till vänster efter min, ja, min packla. Så nu har vi Messi, Griezmann, Kanté, Vieira och sånt där. Och min taktik såg ut som att jag spelade fallback, 4-4, snabba framspel och sen två i bredder som jag gillar att attackera väldigt centralt. Spela i straffområdet 5 och sen två på hörner och frisparkar. På in-game så hade jag alltså min backlinje och sen Kanté till höger, Vieira till vänster och sen Neymar ute till vänster, Messi i mitten, Griezmann ute till höger och sen Eusebio på topp. Vi får se, jag kanske mixar runt lite, jag får se exakt hur jag gör inför nästa Weekend League. Det är rätt nice att ha Neymar i mitten, framförallt på grund av hans 5-star skillmus. Instruktioner, spring in bakom på Eusebio, stanna offensivt på Messi, stanna i försvar och skära av passningsvägar på Kanté, punktmarkera dock med Vieira, och stanna kvar i försvar på ytterbackarna. Och det här var alltså min första match, och det var en Weekend League som var lite blandad, vad ska man säga, blandade motstånd som vanligt. Det finns någonting jag behöver jobba på, och det är faktiskt min koncentration. Den blir faktiskt sämre så bättre lag man har. Jag tror att många börjar tröttna lite på spelet just nu, och även jag. Och jag ska försöka planera den här weekendligen bättre. Och jag kan även annonsera att jag kommer försöka att börja streama allting, inte från Inferno Online, men kanske hemma hos mig under vissa konstiga tider, för att ha en till bra connection. I så fall kommer ni kunna se det på min Twitch. Finns även den i beskrivningen. Och vi hoppar in i den här matchen. Som sagt, den förra var tuff, men vi gjorde ändå många mål. Och ska det vara såna här matcher där han quittar direkt. Och sen, ja, det här var på fredagsmorgon. Jag ville få så många matcher spelade som möjligt under fredagsmorgonen. Men det här var bara i tredje matchen. Jag hade faktiskt problem. Den här killen var rätt duktig, och nu som ni ser, det är ju först i andra halvlek som jag faktiskt får hål på honom med Messi, och jag vinner faktiskt den matchen med 1-0. Sen mötte vi den här killen som var otroligt duktig faktiskt. Mbappé, Messi, Neymar, Hullit, baby dock bara. Och jag slarvar i den här matchen. Han är riktigt duktig, och jag slarvar som ni ser med Van Dijk här. Jag måste ju följa med bättre in bakom. Han straffar mig till 100% på det. Mbappé gör mål där. Sen så tar jag bollen med Vieira här någonstans, tror jag. Där tar vi den. Får inte bollen, alltså Mbappé får tillbaka den. Och sen gör han fina dribblingar med Messi till play-switchen. Och det är 2-0 här plötsligt. Det här var jag arg, kan jag säga. Han spelade ju väldigt, väldigt bra som sagt. Och så gör vi ytterligare ett misstag i backlinje, som jag pratade om med fokuset. Och sen får jag inte till det med min målvakt. Och sen tycker jag väl ändå att min Van Dijk skulle kunna ha räddat den här på mållinjen. Men det gör det inte. Men vi kommer faktiskt tillbaka till den här matchen. Eusebio skjuter in 3-1 och vi är tillbaka till matchen. Det känns verkligen. Han smaskade rätt mycket under den här tiden. Och sen hittar vi in en till Neymar som hittar en yta att skjuta i första stoppen. Så i 79, eller reducerar vi, så det är ändå bara ett mål. Men som sagt så maskade han sönder, ja, det mesta utav andra halvlek, tyvärr. Och vi inkasserade vår första förlust redan i femte matchen. Och eftersom att det var femte matchen så var det topp 100 kör. Så det kändes så här, det finns ingenting att spela för. Och det var liksom tråkigt att fortsätta spela efter det. Man blir knäckt helt enkelt. Men förhoppningsvis så kan jag göra det bättre den här helgen i alla fall. Oavsett vad, vi hoppar in i nästa match. Jag gjorde ett fint mål med oss, vi är ju tidigt här. Sen vinner vi bollen med Vieira in till Messi. Och sen kommer Neymar med fin fint. Kan vrida åt vilket håll som helst, vilket är det som är så skönt på honom. Han gör så snabbt också, eftersom han har 5-star weak foot. Och sen gör vi 2-0. Och sen, det här är ett underligt mål kan jag ju säga. Där De Bruyne dribblar, hittar inte Vardy, tillbaka till De Bruyne. Och så förstår jag inte om han hittar den här passningen. Jag skrek offside, men min ytterback hängde inte riktigt med, så han klackar in den mellan mina mittbackar. Tror inte riktigt det var meningen, men mål blev det i alla fall. Men inga fler mål i matchen, så vi vann matchen. Så det var tur det.
Sen mötte vi den här killen i alla fall. Bra lag som sagt, och det tog inte lång tid innan jag hittade in den till Gary Lineker, som skjuter in den på sin första touch. Men vi kommer tillbaka till matchen. En fin aktion här utav Messi som kommer upp på kanten, lyckas dra den i bortre, perfekt gjort, till 1-1. Och sen vinner vi bollen högt upp här, när han håller på att försöka spela runt den. Det är ofta possession-spelarna jag har problem med, eftersom, det är framförallt eftersom det är meta och det är så extremt effektivt, för att folk passar runt bollen tills en AI-försvarare går bort sig och då blir det mål. Eusebio i alla fall 2-1 sent i matchen här i 70-onde. Och vi nöjer oss inte där, utan Eusebio lyckas dra in den där felvänd springande åt andra hållet på första touchen. Messi kommer fri, missar, men Alejandro Gomez gör 4-1 och det är GG! Sen möter vi den här killen, också väldigt, väldigt duktig spelare. Lacazette hade han där, Sissoko, Kanté, Hazard. Riktigt, riktigt bra lag som sagt. Men vi börjar riktigt, riktigt starkt i den här matchen. Eusebio kommer fri här och lägger in den i första stolpen. Underbart mål att göra. Och sen, det tog inte lång tid innan han kommer tillbaka, när han spelar bra här som sagt. Och han lyckas få in den där till 1-1, och gör därmed mål på det. Och sen så, inte långt därefter, så hittar han faktiskt ett 2-1 mål. Jag vet inte varför jag inte tog den här bollen. Det var lite konstigt faktiskt att Van Dijk inte tog den. Mål blir i alla fall. Och det dröjer till andra halvleken när jag får in i kvittering med Eusebio stolpe in. Lite flax där, men det här var en match som jag verkligen dominerade. Och sen på den här dubbelchansen så missar jag det. Men på den efterföljande hörnan så gör man ett sällsynt hörnmål. Och inte vilket mål som helst, utan Vieira nickar in i huvudet på Ferdinand, som gör 3-2. Sen gör han ett riktigt jävla skitmål när han skjuter rätt på min De Gea, så släpper retur rätt ut. Men typ på avspark så lyckas Eusebio göra 4-3 och därmed stänga matchen. Och här har vi en match som jag leder med 1-0. Jag visste faktiskt inte riktigt, eller jag tappade bort mitt 1-0 mål. Och han gör, nu blev det jättekonstigt här. Jag blev ursäkt, eftersom jag inte sparar klippen på min PS4, så kan det bli att det blir lite sådana konstiga grejer ibland. Men han gör i alla fall 1-1 i den här matchen. Jag fick inte med mitt första mål eller hans lag, men han var riktigt, riktigt bra den här killen. Och det blir faktiskt förlängning. Och i 117 så gör han en oväntad berba faktiskt. Ja, jag hade svårt att vända. Och ni kan ju gissa varför jag hade svårt att vända mig för den i det här läget. Och han hittar faktiskt in en pågrön av det till vad jag trodde var en offside-stående spelare. Men gör 2-1 i 117. Så jag inkasserar min andra torsk. Och då var det ju definitivt kört med ett topp 100. Sen möter vi det här laget i alla fall. Och Messi, jag har lite tur med sig, gör 1-0. Kommer sen fri här. Och kan faktiskt panga in den här, även fast han försöker. Han gör det bra med målvakten här, men jag gör det ännu bättre kan man säga. Och sen kommer Griezmann, fin berba in till Messi som missar. Eusebio på returen, skjuter in den, pang, ja, 3-0. Sen kommer han här med Butragueño och lyckas vrida upp den här krysset. Jag blev lite förvånad med att han vände in något där. Men jag, alltså gör han även 3-2, men det fick jag inte heller med. Men Messi kommer här i början av andra halvlek och pangar in 4-2. Vilket jag trodde var game over. Alltså jag ledde ju 3-0 och det här var matchen totalt kontrollerade. Men jag snackar om det, jag tappar fokus väldigt mycket. Och det har väl lite att göra med ointresset också, eftersom att jag hade förlorat 2 matcher. Och ja, jag tyckte inte att det var så himla kul att lira den här helgen faktiskt. Och sen i 92 så gör han det här målet. Jag vet inte vad min Van Dijk är på väg istället för att täcka den här ytan. Men han gör faktiskt mål och det blir straffar. Och där Jamie Vardy steppar upp, skjuter till höger, missar eftersom att hans Alisson räddar den ute till höger. Och hans Vardy steppar upp och skjuter mitt på och jag räddar den. Det är ofta så att många skjuter ju sina straffar mitt på i år. Och det är väl så det är. Här har jag lite tur med Alejandro Gomez, jag försöker väl lägga den lite till höger egentligen. Men mål blir det i alla fall. Sen skriver hans Butragueño upp och jag har varit bra på rädda straffar den här helgen. Jag mötte ju Dejic som jag inför en online turnering och dock ut på straffar tyvärr i avgörande matchen. Men där spelade vi en straffläggning. Där det första målet i straffläggningen blev i 8:e omgången när jag gjorde mål. Det var helt sinnessjuk. Jag räddade alltså 8 straffar i rad mot honom. I den här straffläggningen så var jag också väldigt, väldigt bra på att läsa honom. Han skjuter i mitten igen här. Och det ska mycket till för att jag ska tappa det här i den här straffläggningen. Och Eusebio skjuter i mitten. Bang! Har vi den och vi vinner den här matchen. Det var väldigt, väldigt viktig match att vinna. Sen möter vi en kille som är väldigt, väldigt, väldigt duktig. Och han hade bra lag, men han var ju inte, alltså det är grejen med så här. De här matcherna ska jag vinna, men jag tappar fokus. Och har väl inte den här riktiga marginalerna med mig heller kanske. Och därför förlorar jag dem. Och det är inte acceptabelt, det är någonting jag behöver jobba på och liksom jobba på sikt med. Och här gör han faktiskt 1-1 och även 2-1. Och det ser ju ut som ett normalt mål det här, eller hur? Och jag förlorar faktiskt på det här målet, kolla Kanté här. Bara kliver över bollen, jag står ju helt perfekt. Jag kan kontrollera om manuellt, står helt perfekt, blir mål ändå. Sådana där grejer som händer väldigt, väldigt mycket i FIFA 19. Men som vi fortfarande har problem med i FIFA 20, tyvärr.
Men det var min weekly 27. Spelar ingen roll om jag fick 27 eller 29. Det är så det funkar på PlayStation nu för tiden. Hade ja, lite problem med connection skulle jag vilja säga. Men det är framförallt min brist på fokus som jag måste förbättra. Och jag skulle väl skylla på det här fallet att det var väl brist på intresse. Men jag ska försöka streama Weekend Leagues i framtiden. För jag tycker att det förtjänar ni att se. Men det blir förmodligen på engelska i så fall. Eftersom jag vill att alla ska se det helt enkelt. Och ja, det var det för den här Weekend League Recap. Jag får tacka er så mycket för att ni har tittat på den. Glöm inte att ge en like och en subscribe på kanalen för mycket, mycket mer sånt här i framtiden. Ha det så bra. Ciao.